Men Jelena Mila är en känd skådespelerska i Serbien och även bekant här i Sverige, bland annat via Ivica Subaks filmen Knäcka och Måste Git. Och det här är hennes regidebut och du har även skrivit manus och producerat. Varför är det viktigt för dig att berätta den här historien? Alltså, konflikt är något som förekommer i världen och inte minst drabbar Sverige, kanske inte direkt men indirekt, med tanke att folk kommer från olika världsdelar och berättar sina historier. I filmen befinner vi oss i 1914, det vill säga första världskriget, som pågick till 1918, det vill säga i år är 100 år sedan den avslutades. Så det är egentligen en konflikt som... Det är första konflikten, eller kallas det för stor konflikt, som drabbade hela världen. Det är därför kallas den för första världskriget. Och i den är normalt att, alltså i kriget är normalt att män deltar, eller hur? Men kvinnor plötsligt fanns där också på platsen, och ganska i stor antal. Och vi är på Balkan. Och där fanns inte kvinnor som deltog från, som kommer bara från Balkan, utan det är kvinnor från hela världen som kom och deltog i kriget. Det är det som gör den speciellt. Mm. Sen är också en sak att ni vet att Fröken Historia är delvis vetenskap och delvis tolkning. Och för att undvika olika tolkningar, då alla krigarinnor berättar faktiskt sina egna historier, det vill säga... De berättar sina egna ord. De har skrivit i dagböcker, berättat och så vidare. På så sätt de är historiska, alltså personligheter. Mm. Och ja, budskapet... Nu har du tur på tiden slut. Okej, bra. Det här är min team. Bara kort. Olgica Lindqvist, Alexander Simic, Jimmy Åkerfors, Julia Marinkovic Jallow och Emil Jankovic, som jobbar med distribution och produktion. Resten är skådespelare, musikskapare. Och tack. Kom, vi ses 18 februari på Sita, yes. Klockan 18, premiären. Tack. Ja.